Hej och välkommen till mig. Nu så tänkte jag testa att dricka en briska cider med smak utav ananas. Kanske ni ser det, jag vet inte om det är för blankigt. 4,5%. Ni kanske ser hur kall flaskan är, för den har stått i kylskåpet ett bra tag nu. Säkert 3 dygn eller någonting. Så här ser kapsylen, gud vad luktar ananas. Så där ser kapsylen ut, väldigt bra kan jag tycka, ser ut som en sol typ eller någonting. Bara tvungen att lukta om glaset var rent eller inte. Ja, jag kunde jag för sig ha druckit ur flaskan men strunt samma. Jag tänkte att det kanske blev lite trevligare för er om jag dricker ur ett glas. Det står på flaskan. Vi drivs av en passion för att skapa en så god cider som möjligt. Grunden i vår cider är frisk, fruktig och balanserad äppelvin kombinerad med en hög juicehalt. Våra cidersmakare har tagit tillbara det gamla äppelciderhantverket och kombinerat detta med modern smaksättning vilket ger en frisk och fräsch smak. En modern cider med passion för klassisk hantverk. Briska äppelcider med smak av ananas. Och det är Spendrup som gör den här cidern. Så. Jag kan tycka att den här flaskan är skittråkig helt enkelt. Jag tycker Briskas burkar är mycket trevligare än flaskorna. Kan ju vara så här. Får se om det blir lite bättre. Och kommer upp lite. Så, nu kanske ni ser. Jag vet inte men. För jag kan inte flytta bak kameran mer än vad jag har gjort nu. Ta väl och lukta på den här då. Här luktar det ungefär som att öppna en konservburk med ananas. Ta väl och smaka på den här då. Den här smakar faktiskt väldigt bra. Den har en bra sötma, om man kan säga så. Smaken smakar väldigt bra tills den åker ner i magen liksom. Den är på 33 centiliter. Jag vet inte hur bra ni ser den. Ni kanske ser det där. Jag hoppas det. Det är bara ganska stor text eller vad. Nej men alltså en väldigt bra cider. Den här kostar 16 spänn. Bolaget säger fruktig söt smak. Med tydlig karaktär av ananas. Ja, fruktig sötsmak kan jag väl hålla med om ganska mycket. Ananas smakar den väldigt, väldigt mycket. Ibland när jag vill dricka någonting som är alkoholfritt så kan jag köpa briska päron eller fläder. För de tycker jag ändå ganska bra, för de smakar väldigt bra fast de är alkoholfria. Men om ni gillar ananas så kan ni köpa briska ananascider. Den kostar 16 kronor. Det kan väl jag tycka är helt okej. Okay, för cider är ju alltid dyrare än öl, så är det ju bara liksom. Det kanske är så att det är dyrare att göra cider, jag vet inte. Eller så är det att vi behöver mer ingredienser för att kunna göra en cider. Ha det så bra allihopa. Hej då.